Välkomna tillbaka till min kanal och ny vlogg. Jag hoppas att allting är bra med er. Jag glömde bort att koka mina ägg igår, vilket betyder att jag inte har någon fokus. Och det är lite tråkigt. Jag ska koka dem nu, äta en banan, gå ut och gå och sen kan jag äta min frukost. Köket är alltså så stökigt. Men jag gjorde matlådor igår och orkade inte ta den sista disken. Precis som vanligt. Jag hade sån jävla huvudvärk i förrgår. Och sen hade jag samma huvudvärk igår. Och så i morse när alarmet ringer vaknar jag också upp med världens huvudvärk. Och jag bara, alltså jag orkar inte. Så jag ställde om mitt alarm till 9 och hoppades på att när jag vaknar nästa gång så är förhoppningsvis huvudvärken borta. Men det är den inte. Alltså det känns som mitt huvud håller på att sprängas. Jag ska klippa mitt hår idag. Jag är faktiskt riktigt taggad för... Alltså det var... Jag ska inte klippa längden, det ska jag inte. För att det behövs inte. Mitt hår är liksom inte slitet på något sätt. Jag har inga kluvna toppar eller någonting, så... Jag fortsätter att inte klippa på längden. Det är mer än ett år sedan jag klippte längderna liksom. Men det var ganska länge sedan nu som jag klippte lager och klippte till luggen. Gud, jag tror det är... När gjorde jag det? Typ i... Typ mars förra året eller något sånt. Alltså det är ganska länge sedan nu. Så det har ju växt ut väldigt mycket. Jag känner att mitt hår är tillbaks i det stadiet där det liksom bara hänger och är väldigt tungt. Och det är ingen volym i det, det är inget liv i det. Det är liksom bara som två gardiner som bara hänger på varje sida. Och jag vill liksom att mitt hår ska vara livfullt, mycket volym, det ska liksom så här lite bouncy. Jag vill ha lite av en frisyr, jag tycker om att ha lite, lite typ gardinlugg. Och som vanligt, jag klipper mitt hår själv. Jag har hunnit bli ganska hungrig. Så det jag alltid brukar göra innan jag börjar klippa håret, det är att jag går igenom håret med en plattång. Jag gör liksom inte det supernoga. Ni kanske säger att det ser inte så bra ut. Och mitt hår är väldigt fettigt nu, men jag ska tvätta det. Men jag tycker om att ha håret rakt och torrt. Man kan ju ha det blött också, men jag gillar inte det för att håret blir längre när det är blött. Och då är det lätt att klippa lite för mycket och sen så blir man inte nöjd sen när håret är torrt. Sakerna som jag använder när jag klipper håret. Var är min sax? Var är saxen? Jag brukar klippa Sebbes skägg med den här. Så jag blir alltid av med den. För att vi använder ändå den ganska ofta. Men en hårsax. Jag kan länka lite produkter nere i beskrivningen. Alltså typ hårsax och sånt här. Den här har jag faktiskt köpt på Netto. För typ 15 år sedan. Så jag tror inte ni kan hitta den där mer. Netto finns inte ens mer. Det är väl Coop nu. Sen något annat som jag också kommer använda är hårsnuddar. Jag har, alltså gud, jag har snutt de här av Sebastian. Och när han sätter upp sitt hår så bara han drar av hårsnudden. Alltså han tar tag i den så här och bara drar av den. Och så drar han av hela sitt hår. Och lägger tillbaka sig i den här burken. Och det är... Konstig människa. Men jag äger liksom inga såna hårsnuddar själv. För att jag antingen har jag såna här eller så har jag så här scrunchies. För att såna här är inte bra för håret. Alltså jag är inte frisör. Så jag liksom kan inte göra så här en snygg klippning. Jag hade typ kunnat göra det på någon annan. Men inte på mig själv. Det mixar jag på sig själv. Jag klipper Sebbes hår. Jag har klippt Annas hår. Jag liksom så här, jag klipper alltid hår. Så jag känner ändå att jag... Alltså så svårt är det inte. Såklart om du går till en frisör som är duktig så kommer du få ett bättre resultat. Men helt ärligt, alltså man ser typ ingen skillnad. Det är därför jag klipper mitt hår själv. Och för att jag inte har råd att betala liksom 700 spänn för en klippning. Förra året vid den här tiden så hade jag så här långt hår ungefär. För jag klippte ju av typ allt mitt hår. För att jag ville låta det växa ut och bli friskt. Den här längre delen kommer jag inte röra. Jag kommer inte alls klippa på
längden, utan jag vill mer klippa liksom så här över håret. Alltså jag ska faktiskt göra en liten hårförändring senare i år, men jag tänker att jag pratar om det lite mer sen. Sen så vill jag ha typ lite gabellugg, typ den här biten bort liksom. Alltså jag tycker om att ha lite så här bitar runt ansiktet som ändå formar ansiktet lite. Bara borstar igenom håret så det inte är några knutor och så. Så ska jag dela upp håret lite. Så härifrån öronen typ, lite bak, typ så. Så det här, alltså det kommer jag inte röra. För som jag sa innan, jag behöver inte klippa mitt hår på längden för att det är inte slitet. Så jag sätter upp det i en liten tofs, så här. Och så rör vi inte det. Vi kan till och med stoppa in det innanför tröjan. Och som ni ser så har jag liksom inte så här delat upp håret med en rak linje så här, utan det går lite snett. Och det är ju mest för att det liksom det ska blandas in lite bättre sen när man släpper ner håret. Och sen så tänkte jag att jag ska dela upp den här biten också i två delar. Så jag gör samma sak. Ni ser att jag tar härifrån upp hit så. Det här vill vi liksom så här kamma ut så att det är jämnt och att det liksom inte är några knutor eller så här. Och att det liksom är, allt hår är ungefär lika långt. Det här har ni säkert sett på TikTok hur man gör. Men det är faktiskt ett väldigt bra sätt att så här få lager i håret enkelt hemma själv. Så tar vi då hårsnudden. Och så gör jag en liten hästsvans här och jag försöker liksom, den här ska vara centrerad i mitten. Alltså, det här är anledningen till varför jag hatar såna här snuddar. För alltså om man har lite tjockare hår, alltså de går sönder direkt. Resterande hår som är här bak, ska vi försöka göra samma sak. Det här är inte det lättaste för att det är väldigt svårt att se. Jag ser inte ett skit. Och den här försöker jag också centrera mitt på huvudet. Alltså. Och här är det liksom så här. Man vill inte klippa för mycket. Så man får ändå tänka på att. Typ om jag klipper här. Om man tar bak det så. Så får man ju tänka på att det blir typ så här kort. Och så kort kan man inte vill ha första lagret. Får man jämföra med hur långt det andra håret är. Så det är jättemycket kortare än det andra. Så även fast det kanske så här, det känns inte mycket att klippa av en sån här bit. Men om man tar bak det så här, så är det ganska kort. Så tänk på det, för att jag har sett så många på TikTok som liksom bara, ah men jag klipper det här. Och sen liksom är håret typ så här långt. Och liksom det är bättre att klippa för lite, känna sig färdig, ta ner allting och sen se att jag skulle kanske ha klippt det lite kortare och göra om det igen istället för att liksom ångra sig. För att man kan tyvärr inte klistra tillbaks håret sen. Nu så ska jag bara kamma ut det här. Och så tar jag ännu en hårsnudd. Och den kommer jag sätta här. Då är det lättare att så här hålla håret rakt. Istället för att behöva stå här och liksom, åh jag måste hålla koll på det här konstant. Så sitter där en hårsnudd som gör det hela lite lättare. Och tar hjälp av mina fingrar. Och sen så tycker jag liksom inte om när det är så här helt rakt över. För att det kan se lite hackigt ut i håret sen. Så jag gillar att ta saxen så här. Och bara liksom klippa in i håret så att det inte är en helt rak linje. Utan att det är lite mer uttunnat liksom. Även här var lite försiktig med att inte ta för mycket. För det kommer liksom. Det kommer ju. Det här tar även på längden. Sen om vi då testar med den här. Den här delen av håret ska ju vara lite kortare. Men det är ju redan ganska kort. För att jag har redan klippt upp det. Så jag kommer ta av typ ungefär samma längd. Som jag gjorde på förra sektionen. Så bara samma sak. Kammar igenom. Och så kommer jag sätta en hårsnudd här också. Herregud vad rädd jag blev. Och det blev katterna också. Men det var bara posten som kom. Fortsätt med klippningen. Och så gör jag samma sak här liksom. Så här. Det här är liksom bästa sättet att så här försöka blanda in det. Så att det inte ser så hackigt ut. Så kan ni se nu när jag släppt ner håret att det liksom
Det är olika längder. Och att det faktiskt så här, det blandar in sig ganska bra faktiskt. Så nu är det dags att göra liksom gardinluggen och liksom fixa till det lite här framme. Så typ härifrån och så går jag ner till örat. Så här. Och så samma sak på denna sidan. Sen så vill jag bara dela av håret typ här. Kamma det här lite. Och så tar jag över det på den här sidan. Och samma sak här. Klipp inte för mycket i början för att blir det för kort så blir det för kort och då får man leva med det. Det är lättare att ta av än och sätta fast liksom. Typ så. Lite kortare kan det bli. Ska jag ha så här. Sen har vi de här små grejerna som jag satte här bakom öronen. Jag bara gör lite så här för att typ klippa in det lite i frisyren. Så vill jag liksom inte att det ser så hackigt ut som det gör just nu. Jag gör lite så här. Och det här kommer liksom inte se lika så här typ avklippt ut som det gör nu. Jag stylar ju liksom den här biten. Och då kommer ju den mer vara liksom typ så här. Så här ser det ut bakifrån. Kolla här. Och fullt med hår. Så nu ska jag faktiskt ta och tvätta mitt hår. Förra året så fick ju ni hänga med mig på Rusta. Och då köpte jag de här produkterna från L'Oreal. För att jag så gärna ville testa dem. Så jag har shampoo, balsam, inpackning. Och sen så har jag även ett serum. Så här ser serumet ut. Jag delade ju mina tankar om shampoo första gången jag använde det. Och då sa jag att jag tyckte om det. Jag tyckte det var bra, det fungerade bra. Men jag tyckte att håret kändes lite torrt efteråt, efter jag hade använt det. Eller snarare, håret kändes torrt när jag liksom sköljde ur schampot innan jag hade hunnit gå in med balsam. Vilket jag inte upplevde med schampot jag har använt innan. Jag tycker fortfarande det, men eftersom att jag har använt det liksom nu varenda gång jag tvättar håret i typ 2 månaders tid så märker jag liksom inte av att håret känns torrt längre. Och jag har faktiskt varit jättenöjd med det här shampoot. Det rengör håret jättebra. Jag känner inte att jag har så här någon produktuppbyggnad kvar efter jag tvättat håret. Mitt hår känns alltid väldigt rent efteråt. Med många shampoo som jag har testat så känns det liksom som att de ligger kvar i håret och mitt hår ser inte rent ut. Det här händer absolut inte med det här shampoot. Det är så drygt. Alla andra shampoo jag har använt, jag behöver använda mycket shampoo. Så är det bara, jag har mycket hår, jag behöver använda mycket shampoo. Men jag kan faktiskt ta väldigt, väldigt lite av det här. I vanliga fall med alla andra shampoo jag har testat liksom, så hade jag typ redan använt upp den här nu, typ. Medans med denna har jag jättemycket kvar. Sen så har vi balsamet, och balsamet tycker jag om jättemycket. Det är en väldigt tjock konsistens, vilket jag föredrar när det kommer till balsam. Jag har ett väldigt torrt hår, jag har mycket hår, tjockt hår, jag vill ha ett tjockt balsam. Det kanske inte är någonting man uppskattar om man har tunt hår, för att det väger ju ner håret och håret liksom blir typ mer stripigt och man får inte så mycket volym i det liksom. Men jag som har tjockt och torrt lockigt hår tycker om det här shampoot, balsamet väldigt mycket. Håret blir jättemjukt, jättebra. Sen så har jag även använt hårinpackningen, och hårinpackningen, jag har nog kanske 2 användningar kvar av denna. Tycker om hårinpackningen jättemycket också. Även den här har väldigt tjock konsistens, vilket passar väldigt bra till mitt hår. Håret känns väldigt mjukt och lent efter att jag använt det här. Håret blir glansigt. Det blir liksom så som jag vill att mitt hår ska vara. Den här använder jag liksom i duschen. Tar i håret efter jag har schamponerat. Låter sitta i 10 minuter och sen sköljer jag ur det och sen använder jag balsamet. Jag gör inte det varje gång jag tvättar håret, för ibland så orkar jag inte stå i duschen i 10 minuter liksom. Men jag försöker göra en inpackning varje gång jag tvättar håret, för att mitt hår mår bra av det, eftersom det är så pass torrt som det är, eftersom jag har lockigt hår. Det är liksom mina tankar om de här produkterna. Absolut, hade köpt dem igen och fortsatt använda typ livet ut. Men som ni vet, jag tycker om att testa lite nya produkter. Jag är lite sugen på att testa shampoo, balsam och inpackning från Lidl faktiskt.
De är väldigt billiga och jag skulle verkligen vilja testa dem bara för att se vad jag tycker om dem. Hårserumet har jag även tyckt om, men jag har inte använt så mycket av det för att jag har lite andra produkter som jag även använder som jag tycker om jättemycket. Så jag har inte använt den här så himla mycket, men den är bra, det kan jag säga. Men jag känner inte att jag så här kan ge jättedjup recension på den, för att jag inte använt den så mycket. Men nu så ska jag ta och duscha. Nu har jag stått här och babblat i typ 2 år. Alltså klockan har tyvärr hunnit bli ganska mycket. Klockan är 2:20. Så jag måste verkligen ta och äta lunch. Jag ska äta en av mina favoritluncher. Och det här är kanske jättekonstigt att ha det här som en favoritlunch. Vita bönor i tomatsås med rostbröd. Har jag varit en britt i ett tidigare liv? Möjligtvis. Alltså tallriken är så varm. Men jag tar bara halva burken, häller upp i en skål, värmer i mikron. Och sen så äter jag 2 rostbröd till. Och ja, det här är gott. Jag ska visa er hur jag stylar håret. Så jag tänkte visa er hur jag gör när jag liksom typ gör stora lockar slash en så här fake blowout. För att jag tycker det blir bäst när jag använder locktång. Och jag tycker också det sättet som jag gör på nu gör att frisyren håller sig längre. För att sen mitt hår liksom blev väldigt friskt och glansigt och fint och sånt här sen jag slutade färga håret och så håller sig inte mina frisyrer. Om jag lockar håret så försvinner lockarna, vilket liksom inte är ett problem som jag har haft innan när mitt hår har varit väldigt skadat, för att då har det liksom, har jag lockat håret så har det hållit sig fram tills jag har duschat. Så mina lockar liksom så här hållit en vecka, men så är inte fallet längre. Så jag har haft det här problemet med att jag har inte kunnat hålla mina frisyrer, det har bara liksom fallit ur. Just det, jag sa ju att jag skulle säga också vad jag hade tänkt göra med mitt hår. Någon vecka innan vi gifter oss så ska jag faktiskt, jag ska slinga håret lite. Så att det blir lite så här ljusa skiftningar. Och det ska liksom se väldigt naturligt ut, för jag vill liksom inte ha någon hårfärg som är svår att underhålla, utan jag vill liksom kunna göra det inför när vi gifter oss och sen liksom att det kan bara växa ut utan att jag kanske behöver göra om det igen, för att jag är inte så sugen på att behöva hålla på och färga håret. Jag tycker det är ganska skönt att slippa bry sig om det och bara ha min naturliga hårfärg, för jag tycker liksom min naturliga hårfärg är fin. Men jag skulle vilja ha lite uppljusat bara, för jag känner ändå att det ger typ lite mer färg till mitt ansikte och så. Och nu är mitt hår väldigt blött. Jag brukar gilla att liksom låta det lufttorka en stund innan jag börjar styla det. Men jag känner att jag har inte riktigt tiden idag. Jag vill liksom bli färdig med det här. Mest för att jag också vill se hur min lilla klippning blev. Jag börjar med att bara kamma igenom håret. Så idag så tänker jag faktiskt att jag ska använda det här serumet som jag pratade om innan. L'Oreal Elvital Frizz Killer Serum. Och det här är superbra om man har hår som mig, som är om man har lite självlockigt hår eller lockigt hår, lite vågigt, mycket frizz. Jättebra. Det här hjälper till att liksom tämja det. Och sen så har den även värmeskydd i. Sen för att hjälpa till med att få lite volym och även för att lockarna faktiskt ska hålla i håret, så kommer jag använda en mousse. Den här kommer från Schwarzkopf. Och den här tycker jag är jättebra. Den ger verkligen jättevolym. Jag blir lika förvånad varje gång jag använder den. Men sen så tycker jag även om att ta lite av den här i längderna. För att håret blir lite, vad ska man säga, det får typ lite textur till sig. Och när håret har lite textur så har det lättare att hålla lockar. Jag fokuserar mest den här liksom i hårbotten. Men jag lägger även lite i längderna. Och jag tycker om att gå igenom håret så här med kammen så att allting liksom sprider ut sig ganska jämnt. Jag tar liksom inte direkt produkt i handen och lägger i längderna, utan jag mer så här försöker sprida ut det som redan är i håret. Sen så kör jag serumet.
Och det här lägger jag liksom i princip överallt för att jag vill ju skydda håret mot värmen. Och nu är det dags för hårfönen. Jag använder en från Babyliss. Jag tycker den här är jättebra. Jag har haft den här i ganska många år nu. Jag köpte faktiskt denna typ när jag och Seppe så här precis hade blivit ihop. Och så var jag mycket hemma hos honom och tvättade mitt hår där. Och så hade han ingen hårfön, så köpte jag en för att ha hos honom. Så att jag kunde styla mitt hår när jag var hos honom. Och nu är det liksom den jag har. När jag nu fönar håret så fokuserar jag ganska mycket på att föna håret lite upp och ner. För att då får man lättare till volym i håret. Jag tar även hjälp med hårborsten när jag fönar håret. Så att mitt hår liksom blir rakt och relativt glansigt. Så här ser då mitt hår ut efter jag har fönat det. Och jag är inte så noga när jag fönar, eftersom jag ska ju faktiskt styla det efteråt. Om jag bara fönar håret så låter jag liksom inte håret vara så här. Låt mig introducera er till min favorit locktång. Den här kommer från Babyliss. Jag tror den är en 30 mm locktång. Som ni säkert kan se så är det en väldigt stor locktång. Den här ger liksom så här stora volymfulla lockar. Jag ska bara kamma igenom håret lite snabbt. Sen vad jag också använder är såna här hårrullar. Jag har två storlekar. Alltså de här är fortfarande ganska stora, men lite mindre och lite större. Och sen så har jag såna här klämmor som jag kan sätta fast dem med. Och jag kommer börja på toppen av huvudet. Och här uppe så kommer jag använda de större rullarna. För jag vill liksom inte ha lockar här, utan jag vill mer bara ha volymen egentligen. Så tar jag en sektion med hår, så här. Ganska mycket hår ändå. Och jag vet att det inte är så här man ska använda en sån här klamp som är på. Men det är så här jag gör. För jag vet inte riktigt hur jag ska göra på något annat sätt. Brukar räkna till 20. Och sen så släpper jag ner håret. Och så tar jag då rullen och rullar fast håret så här. Och det här skulle jag verkligen rekommendera att göra, för att det här får frisyrarna att hålla mycket längre. Man behöver absolut ha lite tid över om man ska göra detta. Om man säger så, för att man behöver låta rullarna sitta kvar i håret en stund. Så det är liksom inte så här kanske någon on the go styling. Man kan helt klart ta mindre sektioner än vad jag gör. Men alltså, jag orkar inte. Och jag gör samma sak genom hela håret. Bara att liksom nu i längderna så rullar jag inte upp de här rullarna lika nära ansiktet. Eller lika nära hårbotten, utan jag sätter dem kanske, alltså bara så att de kanske hänger lite lösare här nere. Dessa rullarna ska ju gärna sitta i håret så länge som möjligt. Så det bästa är ju egentligen om man, alltså så här, fixar sig, att man gör håret först. Och sen om man ska sminka sig så gör man det efteråt. Så under tiden man sminkar sig så får rullarna sitta i håret liksom. Nu är det äntligen dags att ta ut rullarna ur håret. Och jag tänkte att jag skulle typ filma det här till TikTok också. Så att jag får lite material dit här med. Men jag vet inte riktigt. Alltså det är så mörkt hela tiden. Jag säger det hela tiden, men ja, det är vinter. Jag bara tar ut dem så här liksom. Något som jag gör är att jag sprayar i hårspray. Jag får göra det där borta, för att där ser jag mig själv. Vilket jag inte gör här. Här är slutresultatet. Luggen blev inte så bra, för det blev inte så bra när jag stylade den. Jag hade mer velat att den liksom låg på ett annat sätt. Men det blir inte bra varenda gång man stylar håret. Ibland har man en dålig hårdag. Jag är jättenöjd. Här är dagens middag. Nudlar med vitkål, svamp, morot. Och så har jag lagt på lite sojabönor på toppen. Jag kom ju på nu att jag har ju... Katt! Förlåt, Siri. Du vet att du inte... Du kan inte springa.
springa framför mina fötter. Nej. Nej, men jag har ju glömt bort tvätten. Alltså jag tror jag har sagt det till mig själv typ 10 gånger idag bara. Men Siri, nu är det andra gången. Kom här lilla stackaren. Ja, hon springer framför fötterna på mig. Jag sparkar på henne hur många gånger som helst. Siri. Nej, men jag har sagt det flera gånger. Bara, åh, glöm inte tvätten. Jag ska ta tvätten. Jag måste bara göra färdigt här snart. Och så har jag glömt bort det varenda gång. Nu ska jag göra det. Ska du hjälpa mig med tvätten, Siri? Ska du det? Kan du hjälpa mig? I think they would look better right here. They're very pretty and I wouldn't want them to fall. Jag börjar med att preppa mina naglar ordentligt och detta är väldigt viktigt. Jag fick lite tekniska problem. Aj. Jag använder ju laptopen till att så här redigera TikToks. Bara för att jag så här, alltså ska kunna göra det även fast jag inte är hemma. Så att jag kan redigera dem. För att jag redigerar mina TikToks och Reels i Final Cut Pro. Men då behöver jag liksom ha en dator för att kunna göra det. Så att jag då kan ta med laptopen. Problemet är ju att det är inget minne på min dator. Jag orkar inte ha en hårddisk till. För jag har haft det innan. Och jag tar alltid sönder dem. För att jag har hårddisken ikopplad. Och så tappar jag datorn med hårddisken. Och så går hårddisken sönder. Jag tror jag har tagit sönder 3 hårddiskar. För att jag har gjort så. Så. Nej. Men det gör ju att. Ja. Som nu är minnet totalt slut på laptopen. Jag kunde inte göra någonting. Så jag fick skicka över filerna till min stationära dator istället. Och fixa resten där. Så jag löste det. Men det tar ju lite längre tid att göra saker. När man ska hålla på och skicka över. Och jag hade jättemycket problem också. Alltså jag vet inte. Är det bara min iCloud som är alltså skitdålig? Det står att iCloud så här är synkroniserat. Mina bilder är synkroniserade. Med mobilen och alla enheter jag har. Men det kommer inte upp på datorn. Öppna bilder så är inte grejerna där. Och det är så jävla frustrerande. Och då måste jag sitta och airdroppa varenda fil. Till min dator. Och det tar jättelång tid. Så nu har liksom klockan hunnit bli jättemycket. Klockan är nästan 10. Så jag bara liksom nästan hunnit raida färdigt. Och jag har hunnit redigera en TikTok liksom. Och jag har inte hunnit ta disken. Ska jag vara så jävlig så jag lämnar det till imorgon också. Det får faktiskt vara allt för dagens vlogg. Jag hoppas att ni har tyckt om vloggen. Glöm inte att prenumerera om du inte gör det redan. Lämna gärna en kommentar. Ni alla får ha det så jättebra så ses vi i nästa vlogg. Hejdå.